Jag vaknar upp en dag och känner att hon kommer snart. Hon gör någonting med mig och allting känns så underbart. Varenda kväll, varenda dag. Yeah. Jag vill inte göra det så bra, jag vill inte göra till bättre. Jag vill inte göra det så bra, du gör allt bättre. Jag vill inte göra det så bra, jag vill inte göra till bättre. Jag vill inte göra det så bra, du gör det bäst av alla. Hon gör mig dum, hon gör mig glad. Ja, men du, de där, vad var det, snabbladdade salsa i höfterna, de satt som en smäck. Och kom nu ut och snacka om någon jäkla... Nej. Ja, du vet, för det, every night is a ladies night. Eller hur? Ladies night, okej okay med mig. Ja, and you see, vad heter det? Fantastiskt. Vilken... my god. Jag sitter här och smälter. Jag smälter, Gabriel. Du, charmiga, blyga charmen. Och så sjunger du som en örn flyger. Fast man säger, förlåt, okej, okay, du vet det här då jag tjatar om? Vad är det jag tjatar om? Att han är, lite, ska vara lite farlig? Ja, men det jag menar är att du ska skaka om mig i det jag menar. Så att jag sitter som ett lyckligt frågetecken idag. Ett lyckligt frågetecken, kan du förstå? Alltså, tycker ni att det var bra rakt igenom det här? Tycker ni att hans framträdande var stabilt rakt igenom? Vet du vad? På riktigt? På riktigt, tycker ni det? Jag måste säga en sak. Att nu kommer snacken gå på stan att du kan dansa också. Det är ju kul, men tyvärr så blev det lite på bekostnad din sång. För den var lite ostad idag. Jag måste säga det. Men å andra sidan, den här första gången du började dansa. Så att, och du ser lite, var det jobbigt? Väldigt jobbigt. Ja, då får du ut och sjunga i trängspårna då, i fortsättningen. Aldrig bra när dansarna tar över och överglänser framträdandet. Och fokus, det var för mycket grejer för dig överglans. Att hålla koll på. Gläns ju inte över Gabriel. Till och med jag är besviken, Gabriel. Då är det som har fel. Alltså, det är tid att växa. Alltså, det är, jag får säga så här, det är tid att växa. Från 2004 till 2007 så var det inte många idoler som var på din nivå där du är nu, och de är skitstora nu. 2017 nu. 2017.